Snart är kalken slut för företaget Nordkalk på Gotland. Och arbetet med det nya kalkbrottet i Ojnareskogen ligger fortfarande på is. Men idag togs det hett omdiskuterade fallet återigen upp i Högsta domstolen. För varje trucklast minskar kalken här i kalkbrottet i Klinthagen. Och enligt Nordkalk måste ett nytt kalkbrott till i Ojnareskogen eftersom kalken här snart är slut. Och vad är ni bryter idag någonstans? Ja, där borta så kallade gamla vägbanken, där bryter vi den sista högkvalitativa stenen nu då. Och det räcker i ett år? Det räcker ungefär ett år framåt, ja. Ja, ett år är ungefär vad det tar att få igång det nya brottet i Ojnareskogen, så tiden är knapp. Och än så länge vet ingen vad Högsta domstolen kommer att komma fram till. Antingen kan de ge Nordkalk klartecken att starta det nya brottet eller så vill domstolen ta om delar av målet. Då försenas allt ännu mer och de runt 80 anställda på Nordkalk får fortsätta att leva i samma osäkerhet som de gjort de senaste 7 åren. Det betyder ju det att den här mamågen ju inte som anställd här just i dagsläget då gör något stort beslut. Man vet helt enkelt inte ifall jobben finns kvar. Nej, det är ju precis det som vi har levt med nu jättelänge. Idag sätter sig Högsta domstolen in i fallet och ett besked kan väntas tidigast om 2 veckor. Samtidigt som Nordkalk hoppas på ett ja så hoppas många andra på ett nej. En av dem är arkitekten Daniel Heilborn i Visby. Förra sommaren protesterade han mot kalkbrottet och skogsavverkningen genom att klättra upp i ett träd. Och i våras ställdes han inför rätta för att han vägrade lyda polisens order om att klättra ner. Han friades i tingsrätten och i höst väntar hovrättsförhandlingar. Döms han riskerar han böter eller fängelse. Frågan är om det är värt det. Absolut. Hela mitt syfte med att klättra upp i trädet var att skapa en allmän kunskap om det här området. Vilka skydd finns på det här området och även skapa en mediedebatt om det. Och det har jag lyckats med i allra högsta grad. Om nu Nordkalk skulle få ett ja att, av Högsta domstolen och få fortsätta med sitt kalkbrott, kommer du ge dig upp i skogen igen? Jag förutsätter att det inte blir något kalkbrott här, men blir det så får vi jobba vidare och tar inte HD ett beslut nu och får stoppa det här så kanske EU-domstolen kan göra.